Kuldkund hos oss. Gå in på .se och se hur mycket du kan spara. Niklas Börjesson, marknadsansvarig i FK Skövde. På onsdag är det sån här kronmatch. Och det är jättemånga som vill vara med och sponsra. Hur känns det? Ja, vi är oerhört tacksamma givetvis för att så många företag vill vara med och hjälpa till. Så är det. Ja, för jag har räknat så är ungefär 120 stycken som är med och betalar så att alla som vill komma in i arenan på onsdag kväll kan få gratis entré. Eh, vad har du för förväntningar på publiken? Ja, vi siktar ju på att det ska bli fullt. Det är ju vår ambition givetvis att få fullsatt. Och fullsatt, vad betyder det egentligen? Ja, det är 2500 personer som går in då, så att eh, 2200 personer kan sitta. Och resten kan stå. Och så heter det som det brukar, är först till kvarn och sådär. Så eh, man kan inte räkna med att det finns plats om man kommer fem i sju? Ja, alltså biljettluckan öppnar klockan fem. Då har man möjlighet att och hämta sin biljett. Och eh, så är det öppet ända fram till, till, till biljetterna är slut helt enkelt. Eh, vad kom det sig att man valde att, eh, möta, att ta Allingsås som partner? Är det något speciellt med att eh, IFK möter just Allingsås? Nej men så är ju precis som IFK ett lag som är fredigt att se. Mycket kontringshandboll och det är en riktig actionmatch. Och, ja, så ligger de högt upp i tabellen så vi vill gärna ha en sån match. Uh, hur svårt har det varit att få så här många med på tåget och vara med och betala en slant uh, till den här gratismatchen? Nej, alltså, jag kan ju inte göra det här själv givetvis utan vi har ju varit rätt många som, uh, som har kämpat och få in företagen och hjälpa till. Där. Så att vi har varit över tio personer tror jag totalt som har uh, kontaktat företag och och hört om de vill vara med och hjälpa till. Och det visar sig då tydligen att det är väldigt många som vill det. Vad har du för känsla när du kommer ut i Skövdetrakten här? När du börjar prata om IFK Skövde och möjligheten att få hjälp med en sån här match? Ja, alltså vårat problem det är ju att hinna med och kontakta alla företag. Så är det ju. Det är ju över 3000 företag i stan och vi har många som, som återkommer och hjälper oss hela tiden. Men jag upplever det väldigt positivt och att man vill stötta oss. Alltså. Och nu är det många som stöttar och då har du naturligtvis en, en önskan där när, att vända dig till alla som, som ser och hör det här nu då? Ja, kom till arenan på onsdag nu för att det blir en riktigt, riktigt bra handbollsmatch. Och kom i tid så du får biljett.